på E4 förbifarten är ju utsprängda numera. Men det återstår ju väldigt mycket arbete på insidan innan vi kan öppna 2030. Så häng med! Jag tänker åka här från Kungens kurva i söder till Häggvik i norr. Och ni kommer få se en del arbetsmoment som vi håller på med under installationsfasen. Säkerhet är något som står överst på listan när det gäller E4 förbifart Stockholm. Just nu åker vi förbi en av våra 180 nödutrymningsvägar. Vi har faktiskt en var 100 meter i hela våran tunnel. Varje utrymningsväg har sitt eget namn och nummer för att snabbt kunna identifiera platsen och evakuera trafikanter. Här finns också nödtelefon till ledningscentralen och ett fast installerat brandvattensystem för att släcka en eventuell brand. En av de viktigaste punkterna man bygger en tunnel, det är att få till den framtida luftförsörjningen. Luftkvaliteten styrs av ett ventilationssystem bestående av 241 fläktar placerade i tunneltaket. Dessutom byggs ett antal till- och frånluftstationer som är redo att vid behov släppa ut smutsig luft högt upp och se till att ren luft tas in. Hej Martin, här står du i en av våra 17 fläktstationer. Det stämmer. Det här är en av våra frånluftstationer. En frånluftstation syftar till att ta ut luften ifrån tunneln via det här fläktutrymmet och ut i ett högt schakt och sen vidare ut i ett torn. Så vi byter luft här nere. Det verkar ju vara lite kvar att göra här. Vad är det som är kvar? Ja, de har byggt klart alla betongkonstruktioner och bergutrymmet är uttaget. Men i de här håligheterna som ni ser ska det sitta 3 stycken stora fläktar som då trycker den här luften ut genom den här fläktstationen. Gigantiska verkar vara. Varför måste de vara så stora? Tunnlarna som vi bygger är jättestora. Så för att få ur all luft och få ett bra trafikklimat där nere så behöver vi få ut väldigt mycket luft. Och då behöver de vara så här stora. Vi pratar säkerhet förut. Har de någon betydelse för vår framtida säkerhet här i tunneln? Absolut. Skulle det bli en brand i ett fordon nere i tunneln så styr vi rökgaserna till och med från luftstationerna så att det inte sprids fritt i tunneln. Utan vi får ut rökgaserna via den här stationen och ut. Det låter tryggt det. Att orientera sig under jord kan vara svårt. Ovan mark tar vi hjälp av landmärken. Men i tunnlarna måste vi vägledas av vägskyltar, ljussättning och avfarternas utformning. Utsmyckningen av tunnlarna ingår därför i säkerhetskonceptet och gör det lättare att veta var man är. Hej Emily! Hej! I den nuvarande fasen av tunnelbygget pågår en mängd installationer som 400 km fiberkabel, 1400 övervakningskameror, 950 detektorer, 580 variabla meddelandeskyltar, 950 körfältssignaler och nästan 21 000 belysningsarmaturer. Allt det här gör att mängden teknisk utrustning som Trafikverket ansvarar för i Stockholm dubbleras. Ja, det är som sagt väldigt mycket som ska fungera på en väldigt stor yta. Just nu är vi inne i en intensiv provningsperiod där vi testar att alla systemen fungerar som de ska. Här uppe i Häggvik i norr testar vi att tunnelns alla säkerhetssystem fungerar. Vi har bommar som stänger tunneln. Sen har vi ledbelysning i tunneln och utrymningsbelysning. Skyltarna in i tunneln ger trafikanten meddelande om vad som händer. Om det skulle hända en olycka i tunneln så får du som trafikant veta vad du ska göra. Vi testar för att kolla så att det inte är några fel i våra system. Ibland hittar vi fel. Det innebär att vi behöver gå tillbaka och uppdatera systemen så att de fungerar igen. Totalt sett har hela förbifarten mellan 300 och 400 000 signaler. Alla de här signalerna ska testas av en och en. Totalt sett är tekniken i förbifarten mer komplex än i ett kärnkraftverk. Ja, ni som har åkt med oss nu från södra sidan ser ju att det är jättemycket osynligt arbete kvar där. Men här på norra sidan, mellan Häggvik och Hjulsta, här ligger vi faktiskt före vår tidplan. Och vi är jätteglada och planerar för att vi ska kunna öppna här 2026. Och det är faktiskt 4 år tidigare än vad vi hade beräknat. Den här öppningen i förtid innebär en avlastning för vägnätet runt omkring och ger både förkortade restider och alternativa resvägar vid trafikstockningar.